Hey there and welcome to Ablas. Today we're going to cover the 9 vowels in Swedish, how to pronounce them, and look at a few examples with an example conversation towards the end of the video. Be sure to download the PDF of today's lesson from the link in the description. So let's dive right in and take each vowel one at a time. The letter A is an easy one to get right. The short pronunciation sounds like the A in cat, and the long pronunciation sounds like the A in father. Let's practice the short pronunciation with the Swedish word for thank you. Tack. Tack. And now for the long pronunciation with the Swedish word for good. Bra. Bra. Let's put it all into a sentence. Thank you for the good food. Tack för den bra maten. Tack för den bra maten. Notice that Morten uses the long pronunciation. The next one is the letter E. The short pronunciation is like the E in bed, and the long pronunciation is more like the E in year. The short pronunciation can be heard in the Swedish word for after. Efter. Efter. And here's the long pronunciation with the Swedish word for journey or trip. Resa. Resa. Here's an example sentence. After the trip, I felt calm. Efter resan kände jag mig lugn. Efter resan kände jag mig lugn. Notice that kände uses the short pronunciation as well. We'll look at the letter I next. This one always sounds like the E in week. Let's listen to the Swedish word for car. Bil. Bil. And now for the example sentence. I walked quickly to the car. Jag gick snabbt till bilen. Jag gick snabbt till bilen. Notice that till is another example with a slightly shorter I sound. Now we'll move on to the letter O. The short pronunciation sounds like the O in shop, and the long pronunciation is more like the U sound in moon. The verb to hope in Swedish contains the short O pronunciation. Hoppas. Hoppas. The Swedish word for oyster starts with the long pronunciation. Ostron. Ostron. Here's a slightly longer sentence this time. I hope there are no oysters. Jag hoppas att det inte finns några ostron. Jag hoppas att det inte finns några ostron. The next vowel is the letter U, which sounds like the end of the English word stew. The word for bus is a good example. Buss. Buss. Let's see an example sentence. The bus whizzed past. Bussen susade förbi. Bussen susade förbi. Notice that susade is another example here. The letter Y is pronounced like the E in week, but with rounded lips. Have a go at saying the Swedish word for new. Ni. Ni. Let's try that in a sentence. I bought a new book today. Jag köpte en ny bok idag. Jag köpte en ny bok idag. The letter A with a ring is pronounced like the O in or, and the end of the word law. A good example is the Swedish phrase for goodbye. Hej då. Hej då. Let's put that into a sentence now. She waved and said goodbye before leaving. Hon vinkade och sa hej då innan hon gick. Hon vinkade och sa hej då innan hon gick. The letter A with an umlaut, or 2 dots, is pronounced like the start of the word air. Try pronouncing the Swedish verb to eat. Äta. Äta. Let's put that into a sentence now. I'm going to eat lunch with my friends today. Jag ska äta lunch med mina vänner idag. Jag ska äta lunch med mina vänner idag. Notice that vänner is another example of a word that contains this letter. And the last one is the letter O with an umlaut, which is pronounced like the sound in the word her. This letter can be found in the Swedish word for beer. Öl. Öl.
And now for the final example sentence. We ordered cold beer and enjoyed the sun. Vi beställde kall öl och njöt av solen. Vi beställde kall öl och njöt av solen. Now you've seen all the Swedish vowels, let's put it all into practice with an everyday conversation. Astrid och Elin sitter vid ett litet bord på ett livligt café i Stockholm. De har båda koppar te framför sig. Det här teet är gott, Elin. Jag behövde verkligen den här paus från jobbet. Jag förstår vad du menar, Astrid. Min chef har gjort mig galen hela veckan. Hur går det med ditt nya jobb? Det är inte så illa faktiskt. Personalen är trevlig och kontoret är ganska modernt. Men jag måste stiga upp 6:30 varje morgon. Det är hemskt. Jag börjar inte förrän 9. Jag skulle inte klara av att stiga upp så tidigt. Man vänjer sig, antar jag. Åtminstone slutar jag 4 på eftermiddagen, så jag har mer tid på kvällarna. Det är sant. Och titta vem som kommer. Erik kommer hit. Hej tjejer! Får jag slå mig ner? Jag har precis avslutat min föreläsning och jag är helt slut. Naturligtvis, sätt dig ner. Hur var universitetet idag? Tråkigt som vanligt. Vi hade 3 timmar ekonomi och jag höll nästan på att somna. Professorn pratar så långsamt. Åtminstone är det fredag. Vad ska du göra i helgen? Jag ska hälsa på mina föräldrar imorgon. Mamma lagar söndagsstek och jag kan inte missa det. Vad ska ni 2 göra? Jag kanske går och handlar i Gamla stan. Jag behöver nya kläder till jobbet. Det låter bra. Får jag följa med? Jag älskar att handla, men jag hatar att gå ensam. Absolut. Vi kan träffas 11 och äta lunch någonstans trevligt efteråt. Ni 2 och er shopping. Jag kommer aldrig att förstå det. Det är för att du är en kille, Erik. Du förstår bara inte. Well done for getting this far. Now your task is to extend the conversation earlier with the 3 friends at the cafe. Try pronouncing some of the vowel sounds out loud. And here they are one last time. A, E, I, O, U, I, O, Ä, Ö. Be sure to leave a like if you enjoyed this video, and hit the subscribe button so you don't miss out on future videos. Our website is full of fun games across 7 languages, so head on over and put your skills to the test. Until next time, thanks for watching.